I en påse ligger en stycken kulor. Av dessa är R stycken röda och G stycken gröna. Förklara vilken sannolikhetsberäkning du gör med uttrycket R dividerat med N. Så. Sannolikheten av en händelse är hela tiden gynnsamma utfall dividerat med alla möjliga utfall. Så det betyder att det är sannolikheten att det är en röd vi pratar om. Det är stycken röda dividerat med en stycken. Alla möjliga. Så den som vi räknar i A är sannolikheten att det är röd. I B, vi har N minus R minus G, betyder att andra färger då i lådan eller i påsen. Så sannolikheten att det är inte röd eller grön betyder det. Är N minus R minus G genom N. Och så den som är kvar är ju en annan färg som är inte röd eller grön.